Välkomna till Kompisstudion. Det är måndag och i bakgrunden har vi faktiskt Storhammars juniorer på isen med jävla bekantingarna Petter Olsson och Mats Hansen som tränare. Kul att ha norskt besök. Ja, men visst är internationellt besök. Kan du prata norska? Det ska jag inte påstå så att jag kan så bra, men lite grann så. Ja, det är tur vi har Christian. Ja, eller hur, det är tur vi har Christian i gänget som han är väl nere och är tolk eller sånt där nu. Ja, så ja, kan tänka mig. Ja, så är det. Hörrni, det är måndag som sagt och det är dags för veckans kompisuppdrag. Och vad är det för tema den här veckan då? Men faktiskt idag, måndag 5 september, då är det internationella välgörenhetsdagen. Oh, härligt, cool. Ja. Och vi skulle kunna spinna vidare lite på det vi pratade om förra veckan. Mm. Det här med att göra någonting för någon annan. Det finns ett uttryck som heter pass it forward. Har du talat om det? Ja, kan du inte förklara? Jo, men det är så här. Om man gör någonting för någon annan människa, till exempel i klassrummet, så att en kompis tappar pennan och pennan landar lite närmare din bänk eller din stol. Om du plockar upp den till din kompis och ger den till din kompis, då kanske någon annan klasskamrat i din klass ser det här. Och hamnar i en annan situation under den dagen där den hjälper någon i sin tur. Och då kanske en tredje person ser vad som händer i den situationen. Och så har du liksom startat en kedja av bra saker som hände den veckan. Bara för att du kanske bara plockade upp en penna till en kompis. Så det måste alltså vara så att någon börjar med att göra någonting bra för någon annan? Ja. Så man ska hamna i en situation där man kan hjälpa en annan människa. Och det gör man ju hela tiden. Det finns ju små saker. Hålla upp en dörr, plocka upp en penna, säga god morgon eller vad som helst. Tack för maten. Ja. Och det här ser ju människor hela tiden. Tack för maten är en bra grej. Mm. Säger en i en kö tack för maten, då lovar jag att de bakom också säger tack för maten. Det är så, pass it forward. Ja. Ja. Så veckans uppdrag blir att pass it forward. Börja med att göra någonting bra. På onsdag skulle vi vilja höra vad ni har gjort för bra. Precis. Kan ni inte samla klassen i bara 5 minuter, ta en handuppräckning och så bara ge lite förslag på att nej, men det här tänkte jag på, det här gjorde jag den här veckan, det har jag gjort fram till nu på onsdag. Och så kan vi bara skriva upp förslag, så här gjorde jag. Mm. Och så kanske ni får 5, 6, 7, kanske 25 förslag på saker man har gjort i din klass den här veckan. Skriv namnet på klassen och vilken skola det är och så. Och så tar ni en bild och så skickar ni det till... Till mig, emma.hogstrom@brynas.se. Precis som det står här nere i rutan. Häftigt, alltså vilken grym grej egentligen. Alltså vilka effekter man kan sätta igång, bara med en liten gest. Det ska bli så roligt att höra vad ni gör för någon annan. Det kan bli lite så här, aha, det hade inte jag tänkt på. Super, kom med massa förslag så ses vi på fredag igen. Yes. Ha det så bra. Hejdå.